Kom igen nu, Blackenberg! Oj, oj, oj. Woo! Härligt! Okej, bra början, mycket bra början. Där är matchen igång och ni är alla varmt välkomna till Enskedes legendariska sporthall i Gullmarsplan. Där vi ska få se basket idag. Bra, Fille! Vi ska se basket för 13-åringar. Och vi har... I de röda tröjorna har vi Blackeberg. Röda tröjor med vita revärer har vi Blackeberg. Som spelar mot Söder Basket i blåa tröjor. Och det är alltså mitt i ligan det handlar om. Och jag heter Johan Nilsson och med mig har jag en analytiker som kommer vara med oss under ett tag här. Och det är Hadar Jokton heter han, som är min medkommentator, analytiker. Ja, vad tycker du om början, Hadar? Mycket bra början. De passar varandra, de sätter den i korgen. Fortsätter de så här så kommer de vinna. Och ställningen är... Två lika. Nej. Avblåst, nej. 4-2 till, förlåt, 4-2 till Blackenberg. Sorry, 4-2 till Blackenberg. Det är avblåsning. Ska ta reda på vad det är som har hänt. Det är Söder Baskets boll. Och det är hektisk stämning här i Enskede. I deras legendariska sporthall. Kom igen, Fille! Vi har Filip nummer 17 där i Blackeberg. Passa till Josef. Josef som är tillbaks igen. Ja, det är bra. Tillbaks till Filip. Bra, Fille! Passa till... poäng av Edvin. Och det står 6-2 till Blackeberg då. Och de har börjat aggressivt, Blackeberg. Bra! Bollen ute. Och det här är alltså en returmatch från tidigare i den här säsongen. De har alltså mötts en gång tidigare. Och det var en mycket dramatisk och tät match. Det gick till övertid faktiskt. Där Blackeberg förlorade med bara 2 poäng efter övertid. Så det är bäddat för en jämn match här också, förmodligen. Inte bara det, jag tror att Blackeberg är väldigt revanschugna också. Det är det jag tänker att... Och inte bara revanschugna mot just Söderbasket, utan de är sugna att vinna sin första match. För att faktum är att Blackeberg har förlorat sina samtliga första sex matcher. Jag är kompis till Nathan. Ja, vi är kompisar, vi är tre. Jag tror att de vinner idag, jag hoppas det i alla fall. Här har vi... Ja, vi filmar på YouTube imorgon. På riktigt alltså. Ja, det är huvuddomaren. Ja, han har filmat innan också faktiskt. Fråga tränaren, han vet. Ja, han lägger till... Och det är andra straffkastet. Han är grym. Vad sa du? Ja, det är det. Man lär sig om misstagen liksom. Det är jävligt bra. Och han sätter missandra också. Och det är uppkast. Eller avblåsta. Så... Det är Söders boll. Det är alltså Söder som har hemmaplan. Eftersom vi är i södra Stockholm. Och Hada, du växte upp i Söder, eller hur? Söder om Söder. Jag var här för 20 år sedan och tränade styrketräning. Okej. Okay. Sådär 3 månader, sen är jag ner liksom. Okay. Det kanske ni ser nu att jag lade ner. Du är vägen för... Tack. Men innan Älvsjö så bodde du i... Hallunda, Botkyrka. Hallunda. Och det är poäng. Mycket fint. Poäng för Söder. Och det är reducerat. Nu står det 6-4 tror jag, till Blackeberg. Jag kan säga så att vi har inte någon... Vi har ingen resultattavla framför oss. Så att jag ska försöka hålla koll på ställningen. Men det kan vara svårt. Annars får jag dubbelkolla i pauserna. Jag tror att det står 6-4 till Blackeberg. Jag tror också det. Ja.
i en ganska tuff inledning. Snabbt spel. Bägge lagen är hungriga. Kom igen nu. Josef har bollen. Passa, han måste passa. Nummer 39. Passa till Filip. Bra, Filip! Passa till Adde. Kom igen! Ja, men en hyfsad början. Nu så är det här att det har ju varit det att Blackeberg brukar oftast börja matcherna bra. Det har som varit trenden. Men sen efter typ första kvarten då, första perioden, så brukar de tappa lite spelet. Så att de brukar börja bra, men nu får jag hoppas att de håller i det vassa spelet de har haft i början här. Det är det som är utmaningen. Hålla i spelet. Blackeberg, kom igen! Det är Josef som kommer. Som är alltså tillbaka i laget igen. Nej! Efter att de missat en match. Bra! Passa till Sivar. Nej! Och det är kontering. Snabb uppspel. Bra försvar av Blackeberg. Ja. Tysta. Du måste vara tysta, Lille. Och bollen går ut. Nej. Du måste sitta där borta, Lille. Och det här är alltså Blackebergs andra korta match på raken. De spelade senaste hemmamatchen var mot Järva. Sen spelade de senast borta mot Tumba. Och nu spelar man sig borta igen mot Söder Basket. Härligt! Nej! Missar. De har missat en del i början, men det har även Söder gjort. Och oj. Snygg stil där av Adde. Tog bollen. Och vi ska säga Sivar. Passar, nej. Ta bollen. Bra! Härligt! Men, är det fan? Sätt dig lite. Och det är avblåst. Här har vi huvuddomaren som ser ut som att han är en gammal basketspelare själv. Oj. Det är Blackes boll. Avblåst. Oj, han passar rakt i famnen på Söder och det är poäng. Och jag tror att det är kvittering, va? Sex lika. Jag tror också det. Hörrni, stilla! Inte springa här. Kom igen. Då blir det ingen present. Ingen present då. Bra, kom igen! Way! Snyggt. Och leder dem. 8-6. Och ser du någon skillnad på Blackebergs spelstil mot de senaste matcherna? Verkligen, mycket stor skillnad. De spelar som ett lag, de kollar upp, passar varandra. De jobbar hem på försvar snabbt som bara den. Skjuter, de sätter flera i korgen. Mycket bra. Men tyvärr så brukar de ju tappa efter ett tag. Jag tror inte de kommer göra det här gången. Vi får hoppas det. De ser stabila ut faktiskt. Det kanske... konditionen ligger fel på, tror jag, eller att de bara... Är det koncentrationen som de koncentrationen, tappar? Koncentrationen, det är det de tappar. Fokuseringen liksom. Okej. Och här har vi... den här matchens sekretariat sitter här. Som håller koll på poängerna. Och här har vi Blackebergs assisterande coach Nathan No Mercy. Vad heter han efternamn? Vad sa du, förlåt? Vad heter Nathan efternamn? Edidovic. Assisterande coach. Hur länge har du känt Nathan? Ja, där. Jag kan säga så här, om 2 år, 30 år. Wow. Och han är fortfarande lika ful. Skojar bara. Och det här tar vi bort sen, Nathan. Nej, det behåller vi. Hur upplever du att Nathan är som assistent och coach? Han är bra, för han är bestämd. Han har spelat halva sitt liv. Han vet vad han snackar om. Precis. Och han älskar basket. Ja, exakt. Han är bra på att peppa dem. Och vi får inte glömma... Få dem att fokusera sig liksom. Precis. Vi får inte glömma första coachen, Jerry, som vi ser här.
som brukar sköta snacket i pauserna. Förlåt, är det första kvarten? Är det första kvarten? Jag vet inte. Och, jo, du, det är det. Kan du gå och springa och fråga bara? Fråga om det är första kvarten. Men fråga om det är första kvarten. Kan du bara springa snälla? Du märker hon luktar. Men jag måste stanna då om det är första. Det är först. Ursäkta, är det här första kvarten? Är första kvarten fortfarande? Ja. Okej. Okay. Ja, jag måste veta, annars så ska jag stanna. Ja, det först det kunde ha varit timeout nu under alltså. Ja, det var timeout. Ja. Ja, snyggt. Snyggt poäng och nu leder de. Eller de leder kanske innan också. Jag tror att det är lika nu, jag tror. Ja, lika. Jag ska dubbelkolla sen i och som sagt, Söder är inte heller en av de bästa lagen i den här ligan då, mitt i kuppen, eller mitt i ligan. Men de har i alla fall vunnit en del matcher. De har vunnit cirka 2-3 matcher har de vunnit. Men de har förlorat mer än vad de har vunnit, så att de är inte bland de bästa. Helt fri framför korgen där, men missar. Bra, kom igen! Men längst ner ligger alltså Blackeberg som... Blackeberg som söker sin första vinst i den här föreningen. De har alltså... 6 förluster av 6 matcher tyvärr. Men de var nära att besegra Söder basket förra gången, då det alltså var övertid. Hur tycker du Söder spelar har där? Alltså, de verkar inte ha någon balans i spelet. Ibland är de bra, ibland är de mindre bra. De verkar inte vara så fokuserade faktiskt. Okej. Sätter första straffkastet. Och det är så hemmaplan för Söder och det är fullsatt Enskede hall här. Och det är den 2 december. 2012. Andra kastet. Missade. Bra Blacke! Bra returtagning där av Adde. Snabbt uppspel. Tappar bollen tyvärr. Turnover. Stil kan man säga. Ja, det är fortfarande tidigt, så man ska inte dra några slutsatser så här tidigt. Ursäkta mig, men det är viktigt att de kan hålla i bollen, att de inte tappar bollen. Kom igen nu. Nu måste de sätta den. Och det är 2 straffkast för Blackeberg. Och det är Anton som ska sätta straffkasten. Anton är väl en av de längsta spelarna, tror jag. Ja, det är han. Om inte den allra längsta kanske. Och nummer 16 i andra laget kan man säga också. Ja, just det. Kom igen! Ja, jag tror att det... Har vi några nya eller framtida NBA-stjärnor som vi ser här framför oss? Tyvärr, inte NBA, men... Kanske eliten, lite... Nej, vad kallas det? Basket, allsvenskan. Ja, elitserien. Elitserien, men inte NBA, det tror jag inte. Nej, men man får komma ihåg att det finns faktiskt 2 svenskar i NBA just nu. Ja, jag vet. Det är. Och det har det inte varit. Bra, kom igen nu! Härligt! Det var alltså nummer bra, Fille. 40, Jonte, som satte den. Han är duktig. Deras nummer 4 är väldigt duktig. Snyggt. Bra spelare, vi måste akta oss på honom. Ja. Och nu är det där. Ja. Första perioden är slut. Det är frågan var du står. Ska du kolla? Ja, det står ingen. Ja, det står ingen. Fråga sekretariatet på bordet där. Första kvarten är slut. Quarter som det heter på engelska, alltså första perioden. Det är 4 perioder. 4x8 minuter. Och vi ska bara kolla ställningen här.
Vi återkommer med andra perioden. Jag ska bara höra snabbt här från Adar Jokton. Ställningen, det ser inte bra ut. Vad ser du på hans... Lite tråkiga nyheter. Ja, men... Vi ligger under med 15-10. Okej, 15-10. Vi återkommer strax med... Men det ska med de vända. Vi återkommer strax med andra perioden. Ja.